Hej, välkomna tillbaka till min kanal på YouTube. Idag så är vi i nya lägenheten. Och om ni såg på en av mina förra videos, då vet ni att det var inte så mycket. Det var typ bara helt tomt här. Men nu så har jag gjort ganska mycket. Och så här borta har jag bara någon där då. Så i alla fall, nu ska jag göra room tour 2023. Och så det var någon som ville att jag skulle göra det på en av mina andra videos. Så här är mitt skrivbord det. Men också, här borta är mest av mina högtalare. Så här också. Det är boombox, radio och sånt. Och sen lite högtalare här. Så med också typ här är den här från loppisen. Och sen har jag min förstärkare. Och jag tror jag bara några tomma högtalarlådor. Sen här vi har 12 tum lådan. Och jag installerade den här subwoofern som är typ från Biltema, som är, det är typ jätteförstörd den här högtalaren, men den låter ändå ganska bra i den där lådan. Och sen jag har också den här sängramen nu, och sen ett bord här med förstärkare och sånt under där, och sen mera högtalare och 10 tums subwoofern här, och sen här inne här bakom de här högtalarna är de där från loppisen. Sen här är bara massa skit som jag inte vet vad ens där inne. Men vi har också här är mest av mina högtalare. Så vi har också den här TVn från mina gamla videos. Ni kanske kommer ihåg den. Det är typ den har jag haft längst av alla TV-apparater som jag har. Det är den enda gamla som jag har här. Så i alla fall, vi har här en Samsung subwoofer, en till Samsung. Och sen, man kollar här, mesta av högtalarna som den där och de här. Den andra är bakom, så här har vi Panasonic-högtalare. Sen har vi vintage-högtalare som jag tror de har gjort av märke som heter ITT, eller hur man säger det. Sen har vi en center-högtalare, två basar, och sen bara en skit-högtalare här. Sen har vi en till Samsung och Pioneer. Och här har vi också en Pilsner Scooter som har en högtalare inbyggd som skrapar i marken. Och sen har vi surround-högtalare, Yamo-högtalare och sen Sony-högtalare. Och här är bara en låda. Sen en till Samsung. Och här inne är det bara massa små högtalare. Sen är det en LG-högtalare och sen några Samsung-högtalare. Och sen här uppe alla lösa högtalare. Och här har vi till och med några som är vintage. Och den här högtalaren satt först i den där lådan. Men också den här då. Om man kollar där, den här är typ helt rutten. Så den funkar, men den kanske går sönder typ när som helst. Så här har vi lite högtalare från Biltema. Och sen bara en massa högtalare här. Och en av mina loppis-högtalare-videos, alltså jag kanske har visat det här redan, men då hade jag någon Labtech-högtalare. Och här är den högtalaren. Och i videon kunde jag inte ta ut den helt, men nu så gjorde jag det. Eller inte, det var ganska länge sedan.
Sen här, den där högtalaren är som den där. Sen där är det också högtalare från TV-soporna och sånt. Så i alla fall, nu så är det mera grejer här. Men det är fortfarande ganska mycket kvar vid gamla lägenheten. Eller, inte så mycket faktiskt, men i källaren är ganska mycket. Sen kanske jag gör en till video för här i källaren, här vid nya lägenheten. Så har jag nu lite, gjort lite grejer där, så det kanske kommer en video om det också. Men i alla fall, det är allt för den här videon, hej då.